Hejsan allihopa, jag heter Marcus Brännfors och jag jobbar här på Bridgeside Interactive med ljud och musik. Vi har ju nyligen flyttat in i nya lokaler och då behövde vi reglera akustiken här inne i våran musikstudio. Och det finns ju många olika sätt att göra det här på, men vi valde att bygga egna akustikpaneler. Och då tänkte vi att vi visar er hur vi gjorde så att förhoppningsvis kan ni få lite tips och tricks och sådär om ni vill bygga egna någon gång. Och efter det så kommer vi även göra ett för- och eftertest så att ni kan få höra vilken skillnad det blir och få upp de här på väggarna helt enkelt. Men häng med så ska vi visa. Panelen består av en träram som är klädd i vanligt bomullstyg. Och på baksidan här så ser vi att den är fylld med isolering. Det är vanlig väggisolering som går att köpa på de flesta byggvaruhusen. Och tyget har vi fäst här på baksidan med en vanlig häftpistol. Till sist så ser ni också vår hänganordning som är en vanlig ståltråd. Och det gör att man kan hänga panelen på väggen, precis som en tavla. En tavla för ljudnördar. Och här ser ni en lista på alla verktyg som vi använder oss av och även för de material som vi behövde köpa. Till höger ser ni vilka mått som plankorna har och till vänster ser ni isoleringens mått. Och vi utgick ifrån dessa när vi måttade upp trä till ramen. Vi köpte dessutom färdigsågade plankor vilket sparade in en hel del tid. Tänk på att insidan av ramen ska stämma överens med isoleringens yttre dimensioner. Och om du är osäker så följ bara våra mått. Tyget är vanligt bomullstyg som vi köpte på tygaffären. Och måtten till dessa ser ni också i våran lista. Ramen byggs enkelt genom att sammanfoga de 4 plankorna. Vi valde att använda oss av vinkeljärn här för den metoden var smidigast och ger en bra hållbarhet. Och det är enkelt att skruva ihop och du gör likadant på alla 4 hörnen. Och när ni är klara, då ska ni ha någonting som liknar detta. Se till att tyget är ordentligt utsträckt när du lägger ner ramen ovanpå. Och dessförinnan kan det vara bra att kolla så att det inte är massa pressveck i tyget och då kan man stryka bort det. Jag tyckte att det var enklast att först sätta en häftklammer på kortsidan och gå direkt över och spänna tyget på motsatt sida. Sedan jobbade jag mig igenom ena sidan genom att dra och spänna tyget och sedan häfta fast det. Gör samma process längs de båda långsidorna. Sträck tyget och häfta ner det med pistolen. Och när ni är färdiga så ska tyget kännas lite som skinnet på en bongotrumma. Och nu är det dags att få till kanterna. Det blir ju en del tyg över här i hörnen och då kan ni enkelt vika ner det, lite som när ni slår in paket. Fäst sedan överskottstyget med en häftklammer på baksidan. För att hörnet ska bli riktigt platt och snyggt så stryker ni ovanpå tyget och upprepar den processen för alla 4 hörnen. Nu är vi nästan färdiga och det är dags att ge panelen lite ljuddämpande egenskaper. Vi byggde ju ramen efter isoleringens mått så nu kan vi enkelt trycka ner hela panelen på en gång. Och ett tips är att använda arbetshandskar här då isoleringen lätt kan få dina händer att börja klia. Till sist så ska vi få upp våran hänganordning. Och detta gjorde vi enkelt genom att sätta 2 skruvar på baksidan av ramen. Sedan tar vi en ståltråd som vi spänner mellan dessa. Knipsa av med lite marginal så att du har tråd över för att snurra upp den runt skruven. Sådär, då var vår första akustikpanel klar. Men vi bestämde oss för att bygga 18 paneler i och med att vår studio krävde det för att ordentligt ljudregleras. Sedan använde vi oss av vanliga betongkrokar som vi spikade in i väggen för att hänga upp panelerna.
Okej kära vänner, då var vi tillbaka återigen. Och nu har vi våra akustikpaneler på plats. Och förhoppningsvis så hör ni en stor skillnad nu när vi kör vårt ljudtest. Där har ni det. Lite paneler kan göra stor skillnad. Tack så mycket för den här gången.